Astrid. Nej, åh, han flashar ifrån. Han flashar ifrån min bult. Ja, man måste dit. Okej, okay, okej, okay. Viktor. Två. Nej! Va? Men de har backat, tror jag. Ja. Inte alla, men LeBlanc kan kommer förbi. Glömmer sig förbi där. De har bara ett ton kvar. Nej, okej, okay, nu kommer han där, nu kommer han där. Fan. Åh, skulle vara lite starkare bara. Och inte Vegard hade spånat exakt där, då hade det ju gått bättre. Nice. Ska jag TP ner? Ja, gör det. Nej, där kommer Fiddle, akta. Ja, nej, då... Nej, fan! Nej, jag var stannad. Skit. Fan. Tycker det är ganska sjukt att vi överlever. Det här är ju verkligen, vi skulle ju verkligen kunna vinna här. Jag har TP! Vi vinner! Kör! Ah, kolla! Aj. Nej! Ja, det är bra. Nej. Ja, det är bra. Den spånade exakt. Ja, den spånade precis. Fan. Fan. Jag har 6000 att spendera, men jag har ingenting att spendera på. Alltså, jag kanske försöker snika ner. Gör det. För då kan ju vi vinna igen. Jag behöver ju bara ta inhibitorn och sen Nexus. Kom igen! De backar. Kom igen! Jag hinner! Kom igen! Jag hinner! EG! Oh my god! Oh my fucking god! Oh, herregud! Vilken match! Vi vann det, var helt sjukt! De hade inte 40 kills mer än oss.